Jag har inte gjort något. Jag är oskyldig. Jag behöver ingen advokat. Eller? Välkomna till Advokatsnack. Mitt namn är David Massi, jag är advokat och arbetar som försvarare. Här på Advokatsnack så snackar jag juridik i allmänhet och straffrätt i synnerhet. Om du är intresserad av det, prenumerera på den här YouTube-kanalen. Idag så tänkte jag prata om polisförhöret och behovet av att ha en offentlig försvarare närvarande vid polisförhöret. De gångerna jag har blivit förordnad som offentlig försvarare efter att polisförhör har hållits har jag frågat mina klienter hur det kommer sig att de inte har begärt en försvarare redan vid polisförhöret. Och de två vanligaste kommentarerna har varit att jag var ju oskyldig. Jag behövde ingen advokat. Jag har inte gjort någonting. Den andra kommentaren som jag brukar höra är nej, jag tog ingen advokat för det skulle se suspekt ut. Det skulle se ut som att jag var skyldig. Då har jag en liten hemlighet att berätta för er. Är det så att man är kallad till polisförhör så som misstänkt, så tror polisen att du är skyldig. Oavsett om du är skyldig eller oskyldig så tror polisen att du är skyldig. Det är därför du delges en misstanke om brott. De här argumenten, jag är oskyldig, jag har inte gjort någonting, jag behöver ingen advokat, eller det ser suspekt ut om jag säger att jag vill ha en försvarsadvokat, jag ser skyldig ut då. Bry er inte om de här argumenten. Det finns en stor risk att du som misstänkt hamnar i ett betydligt sämre läge om du inte ser till att ha en försvarsadvokat närvarande redan vid det första polisförhöret. Och i det här avsnittet så tänkte jag ge er 3 anledningar om varför ni bör ha en offentlig försvarare närvarande vid det första polisförhöret. Här kommer de. Anledning nummer 1. Som misstänkt har du rättigheter. Om du har en offentlig försvarare närvarande redan vid det första polisförhöret så kommer den försvararen att se till att dina rättigheter tillvaratas. Försvarsadvokatens närvaro är en garanti för att polisen heller inte går för långt i sina frågeställningar gentemot dig. Anledning nummer 2. Med en försvarsadvokat närvarande så kan du när du vill under förhöret rådgöra med din advokat. Försvarsadvokaten kan också informera dig om vad som är viktigt rörande misstanken. Du kan då koncentrera dig på att berätta sånt som är relevant och undvika sånt som är irrelevant. Din försvarsadvokat kommer givetvis informera dig om dina rättigheter, bland annat om rätten att inte svara på några frågor alls. Anledning nummer 3. På det första polisförhöret så får man sällan särskilt mycket information. Man delges en misstanke, man informeras om vilka omständigheter polisen gör gällande har hänt och i övrigt så får man inte mycket mer information. En försvarsadvokat kommer dock kunna lista ut genom frågeställningarna från polisen vilken bevisning de kan tänkas ha och vilka omständigheter polisen trycker särskilt mycket på. Det här är en stor fördel för dig. Din advokat kommer då kunna se till att de vittnen som du anser är viktiga hörs under brottmålsprocessen i ett tidigt skede. På så sätt så ökar också chansen för att förundersökningen läggs ner och inte går vidare till en rättegång. Ett sista litet tips från mig. Som misstänkt har man rätt att välja den advokat man önskar som offentlig försvarare. Se till att välja en erfaren försvarsadvokat. En advokat som arbetar med brottmål regelbundet. Därigenom ser du garanterat till att få dina rättigheter tillvaratagna på bästa möjliga sätt. Ja, det var 3 snabba tips om varför man bör ha en offentlig försvarare närvarande i ett tidigt skede av brottmålsprocessen redan vid det första polisförhöret. Om ni tyckte att den här videon var intressant, gilla den gärna och glöm inte att prenumerera på den här YouTube-kanalen. Tack så mycket, vi ses nästa måndag.